kvartssamtal för Oliver. Så nu ska vi gå till skolan och prata lite grann med Malin, hans lärare. Och kolla lite grann samtidigt om hur de ser på det här med att ta farväl. För det blir ju det lite grann nu förstås. Så tycker jag att det känns ganska okej. Okay. Man behöver inte förbereda det så jättemycket när man vet att man ses igen när man kommer vara här tillsammans. Men när det farväl för längre tid, då tror jag att man ska förbereda det här farvälet under en längre period, så att man verkligen har tagit farväl av allt som man behöver ta farväl av. Mm, just det. Det är viktigt. Just det. Vad tänker du, Oliver? Ja, jag tycker ungefär likadant, att ifall man ska ta farväl, om man ska vara borta en längre tid, då måste man gå igenom det i lugn och ro, noggrant, ta farväl och förbereda det ganska länge kanske, och göra det ganska ordentligt. Men ifall man ska ta förväg en kort stund, kan man säga typ så här: ja, hej då, ses sen typ. Mm. Så blir det klart. Det som blir för dig nu, några av kompisarna som är här tar ju du farväl av, vi ses snart igen, farväl. Och några är ju farväl för lång tid framöver. Mm. Så det är så att du har bearbetat ett tag och att det kommer bli ett svårare farväl med vissa kamrater. Mm. Några som du har gått med flera år nu som du inte kommer att träffa på ett tag. Jag ser inte jättemycket på det, men jag har precis insett att många ska åka nu. Och det är såklart bara Alvin väl som ska komma till nästa år. Och massa andra åker. Så jag tänker ta ett ordentligt farväl. För att vi vet inte när vi ses nästa gång. Mm. Jag tänker också på att när man tar farväl, eller så här som vi som lever mellan olika länder, kan ju liksom uppleva paradoxer. Alltså att det är ju faktiskt väldigt roligt att få komma till Sverige snart och träffa Sverige. Alla som man längtar efter. Men nu får du träffa dem du tog farväl om när du åkte hit. Precis. Mm. Så det blir liksom, man kan vara ledsen på ett sätt för att man måste säga hej då, men sen kan man vara glad för något annat. Men man måste ändå känna båda de känslorna kanske samtidigt. Mm. Sådär. Men sen kan, här tänker jag, det kan ju också vara annat än människor man ska ta precis. Farväl av. Precis, här ska man ta farväl av. Sista gången på favoritrestaurangen och katterna man brukar gosa med och massa såna favoritställen kanske. Men du vet ju som sagt att du kommer tillbaka, så du behöver ju bara säga att vi ses igen till dem. Mm. Precis. Bra. Ja.